passning som Roma tar hand om. Lindholm och Keito backpar. André tappar kontrollen av pucken. Kandergård som spelar med Knuts och Karlsson. Här är Jon Knuts, testar och Karlsson också. Det är täckt två gånger med benskyddet av Jonny Ortio. Det är Pettersson och så kommer ett läge här i mitten. Det är ett bra läge för Fredrik Forsberg. Laledja, Pettersson. Laledja för styrning. Smart spelat av Laledja. Styrningen från Radan Lenz. Mili vid sidan av målburen nu. Laledja. Pettersson har upp en kasse men skjuter ut sidan målburen. Sjöholm. Här är ett bra läge för Davidsson. Och returen Herman Hansson. Herman Hansson gör sitt första SHL-mål i karriären när han ger HV71 ledningen efter 11 minuter och 57 sekunder. Han spelar distinkt över på andra sidan. Nedläget kommer åt och släpper retur. Ersten hugger på den. Och nästa läxing som är nära som går omkull var Elven är. Så vi har en utvisning för HV71 efter 14-23. Han går framför kassen. Laledja och retur för Fisken Möllgård. Och det är 2-0 för HV71. Efter 17.47, Oskar Fisker Möllgård. Den unge dansken nätar för bortalaget som är supereffektivt när lägena kommer. Wessel stressas. Klus, Roma spelar där borta. Och en bra räddning igen av Jonny Ortio. För sin klubba, Mili tappar kontrollen av pucken. Här är ett läge för Martin Karlsson. Kommer ett läge för hemmalaget. Ortio klarar den också. Klus, Lindholm. Keito studsar ner puck och det är en styrning framför buren. Kemper Ashton styr utsidan målburen. Ashton. Ashton fortsatt stark när han täcker pucken. Här är Alsing. Gör sin gubbe. Kommer förbi Måns Lindbäck. Alsing lägger in en ny styrning. Ortio har inte kontroll på pucken. Den har Herman Hansson. Keito har ingen klubba. Den sitter fast i André Pettersson. Så får det här friläget. Pettersson mot Kaskiso! Och Pettersson trycks sedan in i målburen. Men pucken är inte i mål för den har Kaskiso klarat. Nu med pucken. Roma igen. Gott om folk i vägen för pucken. Det är en bra passning. Och den går förbi alla. Och där kommer kanske målet. Ja visst. Leksand reducerar Carter Ashton med 37 sekunder kvar av den tredje perioden. Det är kvar nu. Roma måste få fram passningen. Den kommer där borta ett avslut som Ortio fångar. Och HV71 vinner. HV71 tar 3 poäng med sig från Tegera Arena. Vinner med 2 mål emot 1 efter 0-2, 0-0, 1-0.